sitter in. Level 60 är vi. Snart går vi i pension. När kan man förtidspensionera sig egentligen? Kebab har Po. Det är Poos vapen vi ska leta efter. Det vill säga Sword of the Kings. Tänker bara på låten Excalibur med Blind Guardian. Det är Sword of the Kings. Bra låt för övrigt. Tillbaka till den här trevliga musiken. Det är Stonehenge. Då har vi fullt party igen. Pooh kom ju tillbaka och hade lärt sig någon vild attack. Jag ska bo verkligen i bokskogen. Där ska mitt framtid vara. Birman, där ska mitt framtid vara. Ja. Då ska våran framtid vara i Stonehenge-grottan. Bokskogen, välkommen. Hur långt skulle du säga att hur lång tid tog genomspelningen på Lydia, Birman? Det kan vara bra att veta ifall jag ska köra det framöver. Okej. Det är bazooka har vi fått med jäften, det är ju helt vilt. Max en timma, det är så kort, okej. Ja men då så, då kan vi köra det. Nu är det en och en halv timma för mig då typ. Lägger på 50% tid. Tio, ja garanterat. Aj, de här gjorde ju skitont, de här jävlarna. Det här gick inte bra alls. Det här gick... jag köper ett åt helsike. Hallå Toa! Ja, jag skulle grinda, men vi stendör på första fienden när vi möter i grottan. Fan, är det möjligt? Fick se loss debatten. Ja, där dog vi. Det gick bra det här. Ah, helvete. Det var inte lätt att grinda när man dog, nej. Är det en doktor här någonstans, eller hur var det? Hur återupplivar vi människorna? Ja, den här. Kanske. Den där är ju helt super. Ni kan grinda, du kan grinda med Toa, ja. Grinda och spela Scat på NES. Hur är läget med Toa och Ölmannen? Det var måndag kväll. Grinda på Toa. Ja, det blev lite Toa grind. Idag faktiskt, efter gårdagens kilgruta, det ska sägas. Månade det roadtrip, först Askers och sen retropirater. Fy fan, kan du ha det bra då? Jag får
får du fota lite när du är på Askers. Hoppas du hittar något. De hade ju verkligen mycket PlayStation. Både 2 och 3. Det gillar ju du, Bearman, så där kan du nog hitta. Ja, de hade säkert PS4 och sånt också. Det kollade jag inte ens efter när vi var där. Känns som de kan ha. Man kan ha några grejer till dig. Retropiraten var ju tyvärr väldigt utplockad på när vi var där. Men det var inte så konstigt, för de hade ju plockat ner allt inför mässa. Men det är jäkligt goa gubbar som jobbar där, så det är nice. Är det du och brorsan som ska dit, eller? Tror du dit själv? Spionera på alla munkarna så vi vet vad de är klena med. Ah, nice. De har ju jäkligt mycket filmer där också. Gillar du... Samlar du på något på VHS-filmer eller något, så är det ju perfekt att åka dit. Nej, de har... Askers var... hade mycket. En stor butik. Jag tänkte att jag får ta någon roadtrip dit senare igen med norrmännen. Borgersen har ju fan inte så långt dit. Det kan ju bara vara typ en timme ifrån Borgersen kanske. Min tur, brorsa, ja precis. Ja, men då så. Den är utnyttja. Po kan vi faktiskt ha och vila med. Retropiraten 15% rabatt med november ut. Perfekt. Jag hoppas inte är december imorgon. Nej, det är inte. Det är december på torsdag. Fy fan. Nej, precis. Så kan ju runda den om bira. Perfekt. Enklare att handla spel när man har fått hit lite bira med. Ingen som här jag vill möta. Fienden vi letar efter, som vi ska grinda, är Starman Super heter den tydligen. Super Starman. Vi borde ha köpt någon sån här jävla mus som man kunde tepa sig ut med kanske. Vet jag inte om det går att köpa någonstans. Eller jo, det gör det väl. Men jag vet inte vart det är för, men vi var ju någon stad där man såg man kunde köpa samma. Det här är en vanlig Starman, det är ingen sån här vi vill slåss mot heller. Guldstormen. Jag letar efter. Du grindar i is, ja. Det är ugglor, du grindar, du bara står så här och levar med svärdet. Det är det man gjorde is på Super Nintendo i alla fall. Helvete vad han vevade med svärdet. Han bara stod still och mata ugglorna. Vad asgo grindande egentligen. Det var kråkanvänlig grinding. Vad så gött. Ratatata. Oh baby. Fastnat hårt i ett nygammalt spel.
Tales of Maiyal. Vad är det för spel? Aldrig hört talas om, tror jag. Inte mot en enda uggla, det var dåligt. Inga ugglor, då blir man inte glad. Men inga guldstormen blir man inte heller glad då. Jag ska nog flytta om lite på Jeffs inventory, för han, den bazookan han har är ju svinbra. Så att vi snabbare kan aktivera den. Roguelike-spel, det finns massa olika races alltså. Mm-hmm. Ja, det låter fint. Vad var det till när det kom? Eller när du spelade för PC exklusivt eller? Kan man rearrangea hans grejer? Man kan inte rearrangea på något vettigt sätt. Då måste vi flytta alla grejer. Vad jobbigt. Inventory management. I det här spelet. Inventory. Det är ett PC-spel. Data. Har du kört igenom expansionerna tidigare då, eller? Fan vad de där slår hårt alltså. Som sagt. En på 128 att vi får det itemet vi hittar, och vi har inte ens mött en enda fiende som droppar igen. Det går bra nu. Men jag tänker att grindar vi mer så kan man, kommer vi ju one-shotta fienderna sen. Alltså sådär att vi inte ens behöver göra fighterna. Och den hur hög level vi behöver innan det. Då kan det ju gå ganska fort. Då är det ju bara att springa fram och tillbaka och... Tänker jag. Guts capsule. Guts capsule, inte de synliga. Increases your guts when taken. Nej, de var inte synliga. Eller, de är inte svindåliga. Minns inte ens vad Guts gjorde. Guts gjorde väl att man... kunde basha. Vi ger en Guts till på. Skaffade dem nu, okej. Okay. Spela som ghoul verkar jag se. Kan du också gå runt så? Gubbstörna. Åh, så när vi får krit-chans så dödar vi faktiskt fienderna direkt. Det är gött. Det är jäkligt gött. Det är de där Starman. Aj. Får han kritta?
Minus 20 moments blir man immuna mot sjukdomar. Skeletten immuna mot blida. Det låter ju... Det känns ju vettigt. Vi behövde typ 65 IQ med EF, va? Behöver vi inte det till någonting? Har EF IQ nu? 53. För mig vi läste någonstans att vi behövde det. Oh, Pixel fick en ny flash. Atomic Power Robot, sån här har vi inte mött innan. Det var en flashen, tack. Den där var weak emot. Spionera. Freeze. Superbomb fick vi. Aha, så man kan sno grejerna genom att spaja på fienderna. Det är ju ganska gött. Kan man ju spaja och sen försöka fly. Jag är lite rädd bara att jag kommer gå slut för PP här nere när vi ska grinda. Att det är skitlångt upp. Men å andra sidan så gör det ju inget när man dör. Då får man ju bara springa tillbaka igen, det är ju det dryga. Eller det är ju för sig jävligt drygt, men vad ska man göra? Du hade aldrig varit på Askers innan. Eller du hade inte varit på någon av dem kanske, Björn. Men det har varit på piraten flera gånger. Så. Piraten säljer ju magikort med det, kan du handla. Det där borde ju gett mig XP. 10 000 eller 12 000. Ja, i och för sig, ja. Piraten är väl jäkligt nära Örebro, det tog inte lång tid därifrån. Mm.
Och han magnet, ja. Då kan vi faktiskt regaina lite PP på sådana här fiender. På Starman-fienderna. Ja, han använder ju magneterna. Ah, han snodde mer än vad vi kände. Han är 45 in bara. Alloy Fletcher! Det går... Ja. Jag vet inte Fletcher. Gå framåt tror jag. Han har ju dock inte magnetattacken Pixel. Det är lite synd. En och en halv till Askers. Ja, men det är inte farligt. En trevlig roadtrip. Fletcher idag. Han healar sig själv med jävla. Helvete vad han healar sig. Precis, i Kolsa kanske det finns något trevligt. Nu fick vi level 3 lightning. Level 3 lightning attack. Finns väl Kentucky Fried Chicken i Karlstad, gör det inte det? Man kan ju käka birman. Bucket of chicken. Oj, vad var det där uppe? Brighton tror jag. Vi kan gå tillbaka till det där sen. Stor second hand-butik i Karlstad, asså. Det är ju nice. Nej, va? Och där har vi en guldstormen. Det första som vi ser. Det är de vi letar efter. Linda dör inte bra. Och så har han en sköld. Första Starman Super vi kommer till och vi kommer dö. Thank you.
Det är något bok. Han healar ju Starman super hela tiden. Du får döda... Låt Niklas först, tror jag. Han kan ringa efter hjälp. Ja, vi får se hur Bertie kommer att göra det här. Nu då har du handlat en pancake. Här har du din bulle, Gunilla. Kom igen, ge oss svärdet nu. 19 000 XP fick vi i alla fall. Hallå, Dozer. Tack för bullen, välkommen. Linda dog. Det var ju typ inga återupplivningsgrejer heller. En. Nej, vi räddade Linda. Att uppleva Linda. Kollar upp lite. Jag hade kollat upp lite dyra utgåvor helt enkelt. Inte. Ja, det är viktigt. Och Linda vill ju... Så reachar chatten, du vet jag. Ja, det var coolt med Trubelbrock där, hur de gjorde att alla bakgrunder, eller att allt var gjort för hand. Det var jävligt fräckt. Jävligt coolt. Broken harmonika. Det är någonting som Jeff säkert kan fixa. Nu ger vi till Jeff. Har något att göra när han inte kan sova på nätterna. Hej hej harmonika. Jaha, du tänkte så. Hej på dig Monica, tänkte du på. Eller? Ah, Starman super igen. Men okej, här kan vi grinda såna där jäklar. Ska vi räkna hur många såna vi kommer försöka döda drucken? Eller är det bara drygt? Oj, oj, oj. Jag hinner dö. Jag dog på. Fuck. F-
Norman super igen på en måndag, ja fy fan. Han lever det goda livet bara, tror jag. Åh, nu dör Linda igen. Alltså, det är ingen vits i att gå ner hit än. Det är absolut ingen vits. Jag är för underlevlade. Ja, det blir nog portvinst då för Starman, ja. Det är nog väldigt hög odds för det blir det. Två Starman super helt enkelt än så länge. Viper, vad är det? Det är en orm, va? Vad gjorde de smutsiga socken? Cannot fight. Okej, den är nog ganska bra. Dubbelbörjare. If can equip this as a weapon, crusher beam, var den bättre? Men, sämre. Kebab har vi. Vatten. PP slightly increases. Jaha. En slightly increase. Ja, okej. Took it from Pooh's stuff. Hallå, Pinge. Avgjord. Urgjord. Avantagligen. Ja. Hur det gjorde det varit något? Aj, fan. Ah, nu dör vi istället. Man är lite sugen på att spionera på. Som nu då, när han inte, vi inte såg någonting där, betyder det att han inte har det itemet. Det är av googlat. Google vet inte. Hur ska man veta, tror jag? Superbomb.
Tredje supen. Men den dör ju Jeff också. Nej, det är för överlevd. Jeff får en jävla massa XP av det här dock. Det är bra att få levla upp Jeff lite. IQ gick upp med 3. Oh baby alltså. Det är trevliga tider. Nu jävla blir han smart. Spicy jerky. Oj, beef jerkyn är skitbra. Alltså, vi måste köpa med massa överlevnadsgrejer när vi ska ner hit. En jäkla massa grejer behöver vi köpa med oss. Och så vill vi ju bara slåss emot Star Super. Vi vill inte slåss emot de här andra egentligen. De vill vi inte slåss emot. Utan det är bara de vi vill slåss emot. Och så vill vi ha en kryptattack. Men det får vi inte. Ett HP-sucker. Mycket HP kan han suga också. 47 HP. Pixel missar ju hela tiden med den här skit batongen som han har. Alltså krittar vi, så krittar vi fan med. Fyra. Vi gör det här till vi dör. Då kommer vi i alla fall tillbaka så vi kan återuppleva Linda och Po. Vi springer ner här igen sen. Jag förlorar massa pengar bara, det är väl ändå typ. Jag tror inte vi förlorar så mycket annat. Men det är ju surt att Linda och Po inte får den här XP:n. Det är synd. Och så var det en vanlig Starman. Han vill ju inte ens möta. Det är så drygt att fienderna har samma som på världskartan, att de ser likadana ut, så man vet ju inte vad det är man möter innan man kommer in i fighten. Thank you.
Wow, Pixel dodgade det, vad fan, jag förstod inte det. I och med att vi ska göra det här med så kommer ju inte... Jag dödar 6 sådana nu tror jag. Nu är det bara 122 kvar. Om vi har riktigt otur. Nej, inte vanlig. Den nu. HP-sackern är ju bättre när det är fler fiender. Psykiska krafter. Det här kommer vara. Oj, vad fort han drog den. 8. Spelet har hakat upp sig. Det vi håller på med, Dozer, är att vi ska leta efter Poos bästa vapen. Som kan bara droppa av Sarmen Super. Och det är en på 128 enligt manualen. Så vi har ingen stor risk. Ingen stor chans att få det heller. Vi ska försöka. Och samtidigt grinda upp IFCQ såklart. Vad sa vi, 9 nu? Så mest roligt kommer vi sitta och göra det här hela kvällen. Så det blir ingen... Inte så underhållande stream direkt, men vad ska man göra? Vi vill ju försöka få hans vapen. Sword of the Kings. Det är nog perfekt att sitta och spela lite Rocket League samtidigt. Det var surt. Jag har tappat räkningen. Jag tror det var 10 kanske. Hade vi haft fullt party hade vi kanske kunnat döda att han där utan att behöva slåss emot den. Kanske, jag vet inte riktigt. Mm.
Det är ju Jeff som gör hela jobbet. 11. Den där vill inte slås emot. Så kommer den ändå. Ah, nu är vi körda. Tror jag. Vad hände där, Pixel? Funderade på att äta stek eller vad stod det? Hallå, Corvus! Aj! Dör Jeff nu. Ja, nu hinner vi hila Jeff. Gör vi nog inte. Ja, där dog Jeff också. Nu är vi ju helt klara. Ja, det känns som att det är ändå gött att dö. Nej, det går inte alls bra. Ja, så återupplivar han den där skiten. Han healar ju sig själv hela tiden med. Pixel loss all motivation in battle. Ja, det är inte så konstigt. Exakt. Så känner jag mig nu. Pixel förlorar all motivation. Här kan jag hålla på i all evighet. Jag vill ju försöka döda han ifall den där guldgrejen hade... Tänk om den där guldbinden vi dödade där hade en... Hade svärdet. Hur är det med Corvus? Har du spelat något kul i det sista? Det är ju ingen vits att jag håller på med det här. Eller, jag kan... Om vi får in en krit så att roboten blir one-shotad, då kan det ju gå. Han verkar ju ha oändligt med heal-grejer. Pixel missar ju. Måste gå in i en krit eller två träffar på rad så att innan han hinner hila, för det går ju inte. Ah.
Han healar sig ju varje gång. Black Death, a tragical dirgeness. Undvik det, ja, men det är bra att du tipsar om spel också som folk bör undvika. Det har jag märkt att det är vi alldeles för dåliga på att göra här. Kan han inte bara döda Pixel? Alltså jag kan försöka fly, men jag vill inte. Jag vill försöka döda det. Alltså jag tror det här är ett race jag aldrig kommer kunna vinna. Där fick vi in en krit. Det du har. $84,000 XP fick Pixel själv då. Jävlar. Hur mycket XP det? Ja, exakt. Starman. Starman 83 alltså. Ja, du skaffade det också då, så ja, jag köpte det också. Köpte det också. Pixel lost all motivation in battle. Kan vi inte bara döda han nu? Tre Stormans nu. Han skickar tillbaka Mango, ja, tack. Då var det slut för stackars Pixel. Metallica släpper dem. De skulle spela i Göteborg till sommaren, tyckte jag såg. Två spelningar var det nu till och med. Jag tyckte jag såg något sånt på fejan i alla fall. Ja, men det är så jäkla drygt att ta sig till en affär härifrån, är det inte det? Det är väl skitjobbigt. Vi kan ringa och köpa pizza kan vi göra, men mycket hjälper det? Pizzan är ju helt ok, men vi behöver köpa. Vi behöver köpa såna så vi återupplivar de här. Vi kan TP'a till vilken stad som helst, men att TP'a tillbaka hit sen, det är ju det som är det jobbiga. Grinda såna här dårar istället.
caveboy. Nej, jag måste ta mig ner dit igen. Hela vägen. Jag har ingen ananas. Lydia tog tydligen en timme att köra igenom Dulce Rosa Beerman innan. Men det ska bli spännande. Celeste var det någon som pratade om i helgen, va? Metallica till Ullevi, ja det var det. Det var det jag sa. Pancake. Två spelningar var det, va? Det var bara Metallica eller någon mer? Till Ester skulle inte jag lägga till det på... Eller jag skulle kolla upp till Ester, eller hur var det? Jag får fota så jag kommer ihåg till Ester. Jag kan ha råkat klicka hem... golfspelet också. Metallicas ruta, ja. Det är det nog. Metallica i rutan. Man fick ju lite feeling på lördagskvällen där sen. Ullared. Det... det är perfekt. Då drar vi dit då, sir. Skitstormen. Pancake, det borde lärt dig vid det här laget att... Vi är lite efter här. Vi är fortfarande just nu i... Där är vi. 1995 eller vad sa vi där kom? Det är typ där vi brukar ligga. 90-talet. Men Celeste har jag nu ordnat. Jag vet inte vad det är. Funkar inte att spela? Varför funkar det inte? Tipsar oss om ett spel som inte funkar att spela. Dra kakan. Snällt. Nudlar med bacon. Man lyxar till nudlarna. Jaha, det var på Steam. Det var något konstigt, inte funkar. Den här Steam-grejen kan man inte lita på. Så är ju vem som helst.
kassetter, annars får det kvitta. Så. Nu har kollat upp Celeste medan jag grindade. Chicken. Det är fint. Celeste. Switch eller? Celeste på Nintendo Switch. Jaha, det där ser ut som... Stillbilderna ser ut som en fulare version av Alva's Awakening, är det? Ja, är det det? Det var min spontana. Jag såg två printscreens, så det var det. Jättekul kommentar. Mycket skumt sägs. Mycket stämmer säkert också. Jag hatar de där munkarna. Inte så länge som jag hade önskat, för att vi dog. Munkar med tentakler i alla fall. Hentai-munkar då, så det gillar vi inte. Det känns ju som det är mycket mer fiende här nu med när jag gick ner första gången. Jag kommer ju liksom... Vi ska ta oss ner till... Guldgubbarna igen. Men du ser ju, jag blir attackerad av de här hela tiden. Jag får ju aldrig... lugn och ro. Men ja... Nu dör hon Jeff med. Nej, uff. Uff. Thank you.
såna grön krit, det är bara såna man vill ha. Men det blir, ja, det blir nog grind. Grinda en timma till. Minst. Och så kommer en sån här jäkla robot med. Nu har vi alla här. Nu börjar vi. Det var så dumt att gå ner här igen nu. Egentligen. Jag ville bara ha... Jag vill bara ha dratt till någon stad. Och handlat. Om det inte fanns någon morgondag. Grinda munkar och gå med i viktväktarna. Vantningsöl och munkar i livet är det så. I level är gubbarna 65, 58, 58. 50 på. Nej, vi har gått upp 6 levlar sen vi startade idag, i alla fall Pixel har det i alla fall. Poo har inte levlat mycket. Ah, var det den grottan där jag skulle, då har jag gått fel väg med eller? Eller jag vet inte vart jag är nu ens, jag har tappat bort mig på kartan, kan vi fly? Ja, det kan bli. Jag har nu gått vilse. Nej, där har vi det paketet. Nu väntar med det paketet. Nu är vi här igen. Så vi går ner här och kollar läget först. Finns det Starman Super här? Ja, det finns det. Men det är vanlig stormen med, det gillar jag inte. Hallå, Tomingas. Kebab har vi. Eller kabob. Thank you.
Typ 13 stycken som har super nu. Det droppar ju inget. Jeff får snart gå i pension han också. Karamell. Superfrysen, det var frys level 4 vi lärde oss. Den är bra på de där robotarna. Länge han fick överleva. Nu får vi ingen XP till Bo igen. Han har ju sämst level. Jag tänker att jag ska ta med mig inte lika snäll chef som dig då, så kan jag ta med mig den där hyperboyn i och för sig till jobbet. Jag sitter där och grindar. Ser det positiva. Kolla, Jeff har ju fått Jeff har typ fått 6 mer IQ ikväll. Ja, men jag spelar ju det här på Super Nintendo DFG. Det blir svårt att överföra saven härifrån till Switch. Robotar på jobbet, ja. Annars så var tanken god. Jo, det finns på Switchen, tror jag. På SNES mini-grejsen. Borde det göra. Hur har dött jag? Long live the poo. Det som sagt, man kan ju... Jag
ska ta med den här på jobbet och köra på den. Superboy. Superboy med. Fint namn, jag har inte tänkt på det. Det borde jag faktiskt göra då så. Kan säkert fixa någon laddare till den här med så man kan koppla den till SIG-uttaget så är det bara att köra. Så man fick mig att lyssna på Bauer. Så har man Superman. Typ 15 stycken har vi dödat. Linda får levla lite i alla fall. Men ja. Hemmakontor och grinda hade varit något. Här har du din bulle. Aj, det är som det. Hallå, Webbe. På bullen. Vi behöver levt helgen med, det är bra. Jag vet inte vart det är bäst att slåss mot de här. Det är inte bra någonstans. Här nere känns sämre, för där kommer det alltid med en sån. Ringde sig själv för att slippa kunden. Det där är smart. Perfekt. Vi kan ringa varandra, DFG, varannan dag, så... Låtsas. Så blir det inte så uppenbart. Kan säkert sitta och köta någon skit på dagarna till att gå. Ja, men Superboyn tycker jag är fin då, så... Jag har ju som sagt haft med den på flyget. Man har fått lite konstiga blickar, men... Den är smidig. Jag vet inte, Feb. Sitter här. Dag ut och dag in. Dag ut och dag in grindar vi. Skit. Hur är det med dig, Webbe? Men ja, som sagt, man kan ju koppla den till TV:n och få in koppla vanliga handkontroller till den med. Jag har inte testat. Power of Flash. Jeff är level 60. Ännu mer IQ. Vi vill ha upp Jeffs IQ till 65 har jag för mig. Jag minns inte varför. Vanlig storm. DFG jobbar med data. Jag jobbar med massa sträva kunder. Idag kändes det så i alla fall. Det är väldigt lugnt i affärerna dock. Jag tog, passade på att dra till några elektronikbutiker på Glow idag. Det gick inte att jämföra med fredagens kaos som var i butikerna. Cyber Monday är fan mycket bättre att handla. Får du inga notiser längre? Va? Allt har inte åkt in i brasan nu. Jag har kört hela helgen, Webbe.
Fredag, lördag, söndag. What a stream. Vi spelar Switch-spel i helgen. Vad hade varit två Switch-spel? Ett PK och klicka och ett annat Zelda... En annan Zelda-klon. Hur många guldgubbar har vi dödat nu då? 16 kanske? Vill inte möta dig. Jag har inget mål. Ja. Inga kan ju för sig ta hand om handen frys. Jag kan suga lite HP med kanske. Hallå, är det infrosten? Ja, lite seg är man fortfarande. Men... Helvete, säger vi. Skönt att måndagen är klar i alla fall. Hur är det själv? Frost. Frosten. Nu dör nästan Linda. Jag blev det precis. Måndagen är klar och snart är månaden klar med. Dock sitter jag och gör något riktigt drygt nu. Men tänk som sagt. Hela spelet kommer gå som en dans sen. När vi har grindat så mycket. Kanske. Lite julledigt. Jag önskar du ha mycket ledigt i julfrosten. Doser är en sån där som har ledigt typ 3 veckor. Runt jul. För att återhämta sig. Semester, så är det TikTok för Bearman. Ja, har hans ledighet över med. Lite runt, ja fan, det är jul och nyår, det är väl riktiga skräpdagar i år. Är det inte typ, är det inte lördag eller något sånt där? Men typ så dåligt det kan bli. Ledigt. Bra då, så jag hoppas du får någon fin julklapp av chefen. Jag vill inte, jag hatar de här. Kan vi fly från den? Ja, det kunde vi. Uff. Ledigt före jul. Tid att spela. Det är lugnt på jobbet. Ja, det är skönt i alla fall det. Som när man jobbade under livsmedel då. Som de där som vi vinner nu, vi vet ju inte. Om det är en vanlig Starman eller om det där är en Starman Gold. Det kan ju vara en Starman Gold. Ska man börja räkna dem? Det är asgött när vi gör så här nu. Det är synd bara att Poe är död så han inte får ta med nytta av den här XP'n. Har vi ingenting för att återbliva han? Bottle of water, vad gör det? Nej, vi har inget för att återuppliva han. Eller?
Very expensive water. Extra dyrt vatten hade vi. Nej, vi har inget sätt att återuppleva. Naxberg, ja, det är det. Jag lovar att det kom hit. Aj, där fick den första attacken. Och så blev den vanlig med. Kebab låter livs... Ja, jag tänkte det också. Jag tror inte kebaben... Hello Space. Magic Tart är nog fan. Ja, Magic Tart, det var den... Det var den där luriga tårtan, var det inte det? Den var helt psykedelisk. Who har dött? Det är tack vare Poo vi är här och håller på med det här som vi... Egentligen hade vi varit färdig med den här grottan för länge sedan, men... Finns det... Jag funderar om det finns någon magi som man kan lära sig som gör att... Att fienden har, att man kan återuppliva. Ja. Poser lever i alla fall. Det är bra. Det är gott att höra. Aldrig in i en grotta utan Fenix. Nej, det var jag gjorde ett jävla misstag där på Pedro. Det var bara latskap egentligen, för att det är så långt att ta sig till, jag måste gå så långt hit här på mig sen. Men ja, jag har ju fått äta upp det nu. Men som sagt, en offstream grind, eller grinda lite offstream kanske hade varit något. Jeff levla. Upprepade regler. Inte slänga ut käll. 13 datorer bävergren också. Men det är för fin. Jag visste att vi aldrig hade någon tur. Det här kommer ju... Kommer aldrig få det där svärdet. Och så var det en vanlig stan. Mm.
Det har varit en fin dag på jobbet helt enkelt, Space. Jag måste ta dem så att det blir grönt. Jag slipper loss. Ganska långt ur grottan, så vi gör det här till vi dör istället, för då hamnar vi, då åker vi ut. Det är bättre. Det här var Facebook. Jag betalade upp till brädspel. Tidigare från jobbet, det är fint. Det var bland det bästa som finns. Han vet om det. Han har en ny kärlek. Nya kärleken är Jeff. Så det är lugnt. Tyvärr är hon gift. Ja, så kan det vara. Jag vill in bort, kan inte den där bara försvinna, den där flygklossen? Nu despawnar jag. Så är det alltid. Jag är lite sugen på att ta reda på vad gör den trasiga harmoniken. Du är gift. Exakt, svanken. Det måste det ha varit. Gamla klassiker. Så kommer han, såklart. Hypnotisera fungerar det. Ja, ah, det går väl. Alltså, det vi gör kommer ju göra spelet att det blir lättare. Men det jag håller på med nu är en dryg grej. Mm.
Jag håller på att försöka grinda efter ett jäkligt ovanligt vapen. Nu dog Jeff med, så nu är det ju helt kört. Försöker grinda efter Poos svärd. Och det är bara de guldfienderna som kan droppa. Och chansen är... The odds of winning the Sword of Kings are about 1 in 128. Alltså, här sitter han och bjudar på... Cybermåndagen. Det är lite oskön odds. Faktiskt. Kan vi TP ut härifrån nu? Nej, klart vi inte kan. Vi måste kolla så vi inte helt plötsligt har råkat plocka på oss itemet. Men så vet jag inte. Ja, det gör du jävligt rätt i space. Men nej, ja. Ja. Det är väl bara dra upp igen. Åh. Jag vill bara dra upp och... återuppliva Jeff och Poo och dra handla och sådär. Bra. Förr eller senare så kommer vi ju antagligen komma till så hög level så att vi bara one-shotar allt som är här. Utan att behöva slåss mot det, det är det jag hoppas. Men ja, nu för att... Jag förstår inte var när vi får en sån vinst inte. Man kan inte lägga magi på, eller hur är det? Nej, det kan jag inte. Den deflektade, så det är du Linda med. Lindas kanske när det blir. Det finns inga signpoints. Vi är inte ett rymdskepp eller vi är under... Vi är i Stonehenge. Pixel är level 69. Duligt. Linda 62. Det var en 3CD-box. En av dem har jag redan. Det var billigt. Så. Let's play. Ja, jag spelade ju för fan till och med peka och klicka spel i Alien Space. På Border och Beerman. Tysk peka och klicka med. Jag blir svanken glad. Ah, nu dör vi. Mm.
Ja, precis. Trüberbrook. Det var ett ganska fint spel. Jag tror jag du hade kanske gillat. Jag tror jag har lagt ut del 1 ligger nu kanske ute på tuben. Det var ganska kort, 5,5 timmar tror jag. Det tog. Det här är ju ingen idé nu. Dubbat, ja, precis. Jag kör den engelska versionen. Det är som sagt, jag har replay value, helikopedra. Annars hade det nog tagit betydligt längre tid att spela. God of War, ja. Det är det väl många som är insnöade på nu. Det är härligt när man hittar något spel som man gillar, oavsett vad det är. God of War såg ju jäkligt vilt ut. Jävlar. Ja, han dör inte ändå, trots Linda fick in en superattack. Nu kan vi väl dö om någonting. Ingen idé att slåss mot något sånt här mer. Nu dör vi. Se om vi får. Nu tror jag kanske närmare. Jag tror det finns ännu mer sådana här. Alltså det här är nog det drygaste itemet att få, tror jag. Men det finns nog ännu. Alltså om man ska ha det bästa vapnen till de andra karaktärerna är det säkert också sådana här. Skitjobbigt. Nu är bara Linda kvar. Det är 3000 XP till Linda. Så, nu är det slut. Ja, det är det som är det roliga. Jag har ingen aning. Men det heter ju Sword of the Kings. Det kan ju inte vara roligt. För det är the only weapon Prince Pooh can equip in the entire game. Man vill ju ha det. Man får se det som en bragd sen att man hade Sword of the Kings. Eller så skiter man i det så kan man skylla på det sen att man dör. Att man inte hade Sword of the Kings. Jag hoppas det är bra. Jag med mening inte. Jag vill inte kolla vad statsen gör före vi får det. Han är prins, ja.
prins i ett, från ett fjärran land. Vi lägger... En saver kan vi nu lägga. Flytta på den råttan. Den här musen hade varit bra haft. I farsen först. Jävlar, vi har över 200 000 i banken. Det glömde jag ju att vi, när vi grindade det så får vi massa pengar med. Så är det dyrt spel, eller är det mycket spel för pengarna, det är bra. Okej, okay, nu drar vi till någon annan. Nu drar vi till någon annan stad och köper bröte. Vilken stad vill vi till? Tända Village, vad var det redan tidigare? Ja, men det är ju de som inte kan prata. Det vill jag absolut inte. Deep Darkness, det är... Det var träsket, det vill jag inte heller. Vi kan dra till Postad kanske. Nej. Postad. Forside är väl den stora staden. Resten av kungen. Ja, på det sättet. Åh, vad skönt att komma i grottan. Det är gott, bebe. Hoppas att någon har det bra. PS4. Tack så mycket för pannkakan, bebe. Nu ska vi ta ut lite pengar här och köpa massa grejer. Kan vi handla bra grejer? Seasonings vill vi inte ha. Nej, jag vill inte ha det. What would you like? Food. Här är inte heller något jag vill ha. Burgers. Vart kan vi köpa sån återupplivningsitems? En månad sist. Nej, var nu ännu längre sen. Här är det inget vi vill ha heller. Vi säljer något. Ätit pannkaka på... Jag har inte ätit till detta året i alla fall. Broken harmonika. Hur mycket IQ behöver vi för att reparera det? Jag tror.
stod det någonstans. Jepp. Men fick vi F. Innan dess var det säkert år sedan. Ja. Men ja. Köpa pannkakor hade varit något. Finns ju ingenting vi vill ha. Vart vi har alla bra items. Sports. Trasiga pannkakor, 3 kronor kilo, fy fan, perfekt det. Nallibjörn, vi köper. Men vill, kan ni få sådana här superbjörnar någonstans? Kan man fota det, sleva pannkakor med jordnötssmör och vaniljglass och fy fan, nu, det där lät gött, nu blir till och med jag sugen, webb. Att jag blir mer sugen på alla tillbehören än själva pannkakan, tror jag. Helvete, det var gott. Det här var ju fel stad att dra till. Uppenbarligen. Vi får dra till någon annan stad. Jag tänkte att det är shoppingcentret här. Här borde det ju funnits sådana item. Vad har vi? Någonting annat i den här staden? Departure Store Food. Vi kan kolla foodbutiken där. Bagerit. Marknaden annars i Tucson kanske. Lucky Sandwich. Nej. Till. Nu är vi i Foreside. Summers. Vad var det som fanns där? Winters. Skaraba är på ön. Ja, Summers kanske. Summers var väl där med stranden, var det inte det? När vi var på klubb. Här måste det finnas något vettigt. Food och shop och shop. Det är inte den här stranden som Birman ligger och njuter på i alla fall. Restaurangen. Otrevliga på den här restaurangen. Krakensoppa, vad gör den till exempel? Food.
Complete refills HP. Kebab. Goods. Vad är det jag behöver för item? Jag vet inte ens vad vi behöver nu. Krakensoppa. Kan vi ta en krakensoppa? Björnbär. Hallonsylt. Häromdagen. Mofflor är bättre då. Mofflor är bättre. Trash on the menu. Nej, jag får... Det blir inget svärd åt oss idag. Jag hade i och för sig inte räknat med det, men... Jag hade hoppats. Eller jag hoppades på det. Vi kan köpa bageriet, men vi vill inte ha något ur bageriet. Här kan vi köpa Super Plush Bear dock. Super Plush Bear vill vi säkert ha. Köp en till så. Upp en allibjörn för alla pengar. Lyxshoppa behöver vi göra. Bli triggad av ditt shoppande. Sjukhuset kan man inte handla grejer i, eller? Things are expensive down there. Det är ju ingen som säljer. Secret Herb, vad gör den? Ingen som säljer något vi behöver. Secret Herb. Det står inte vad det är. Mr. Baloo. Jag köper en secret upp bara för att ta reda på vad den gör. May revive a friend who is unconscious. May revive. Är den inte... You can be my secret. Det hade du mått för inom. So, secret herb är... Kan man lita på den där? May revive. Det gillar jag inte ordet may.
Nudelsopp. Nej, vad var det, den där nudel? Ja, men vi drar till Poos värld, tror jag. Nu ringer farsan och säger att vi ska gå och lägga oss. Tredje gradens heal också kan reviva, kan den det? Va? Nej. Säg inte att den kan det. Uff, det säger du nu för inom. Vi drar till Poos skitstad. Dalam. Där lär vi kunna köpa. Nej. Rulig att vänta ett par timmar. Ja, 28 timmar. Här finns det väl någon affär i den här staden, gjorde inte det? Ja, vi kan lämna lite skit här med. Ska gå. Jag är på grindjakt, Freenum. Grindjakt med skitstöriga fiender. Han är snabb. Du kan ta Pencil Eraser. Du kan ta Eraser, Eraser. Och Coin of Silence kan jag bara bära runt på den. Thanks a lot. Ja, det är bara ett palats. Och här tog alla våra kroppsdelar med. Det är en international person. Vi vill köpa nu den där Life Noodles, det är väl de jag vill ha. Är inte det de bästa? Skulle man gärna haft något item som fixade, som man fick med PP också. Restaurangen. Lite kul på restaurangen. Prince can do that. This PP anyway. Men han här säljer ju inte heller Life Noodles. Kan vi köpa nudlar någonstans för innan, minns du det? Jar of Life. Nej, vad är det? De heter Life Noodles någonting. Måste du gå och köpa det någonstans?
Men i vilken stad? För att få harmoniken, vi behöver 55 i IQ, men det har vi väl. Kunna reparera harmoniken, så är här nu. Vad har Jeff i IQ? Oj, vad fan, snart 60 IQ. Jag tror Space har det. Trasig harmonikan i F nu. Ja. Ja, det är precis så jag tänker, Kakan. Men... nu börjar det här bli riktigt segt. Skaraba, skriver vi dit. Skaraba var ön. Där kanske det kan finnas nudlar. Cup of Life Noodles. Det är det det hette. Jag kan ju inte ens TP härifrån. Skaraba var öknen. Jag som är prinsen då, Kakan, det var ju snällt i alla fall. Vi unnar oss fan med en hotellnatt här och ser om Jeff kan reparera något medan han sover. Super deluxe-vit! Fan, det var dyrt. Ja, den där är för jävla fin helikopter. Jag har funderat på den tidigare faktiskt. En bit av den. Är du helt tom i huvudet? Eller vad är det han säger? Riktig legend helikopter. Jeff vill inte jobba längre. Vad gör Jeff egentligen? Men då kunde vi inte sova det igen heller. Det är ju random när han reparerar saker också. What do you want? Här har vi en basar, här borde vi kunna köpa. Basar i öknen, det känns ju som de har allt man behöver. Sudden Guts pill, vad är det de gör nu? Det är väl bara jag får Guts during battle, ja. Alltså det är denna marknaden. Alltså, ja, den är jäkligt bra helikopter.
Jag vill inte ha dina ormar. Kebab kan vi köpa här. Grisnäsa. Vi ska ju inte, vi har redan varit där, vi vill inte dit igen. De säljer bara ormar i öknen. Ja. Trine och Trine. Persilja. Det finns ju ingen ställe där vi kan få tag i någonting av det vi vill ha, känns det som. Hur sjukt irriterande. Saturn Valley. Saturn Valley, var det där de tomtarna var? Där kan vi ju sova gratis i alla fall. Ja, här. På tal om grisnäsa. Do you want a slumber, yes. Här kan vi väl sova till Jeff. Vad har vi för... Jag vill inte sova här tills EF bestämmer sig och reparerar den där grejen. Men det gör han inte nu. Ja, spelet är jäkligt fint, Webe, faktiskt. Det är det. Men... idag blev det lite tråk. Nu gör EF. Nu reparerar EF harmonika. Broken harmonica become the baddest beam. Vi ser vad det är för någonting. Det är ett nytt vapen till Jeff. Är den bättre än Death Ray? Den gör mer skada på pappret i alla fall. Jeff alltså. Ja, det gör det nog. Det gör det nog. Det är första gången jag spelar det här med. Så... Greetings, Moony Maggie. You know where we can find some life noodles in this game. I'm completely lost. All I want is noodles. Yes. Did you bring some Master System game for us? Mm-hmm.
Alltså det är fint spelet egentligen, men det vi gör nu är det, är det som är drygt bara webb. Där, Horn of Life. Det är kanske någonting. Horn of Life låter bra i alla fall. Nostalgic TV-effekt. It's the same television as we are playing on right now. Horn of Life. Completely cures unconsciousness and all other. Men den... cures. Peanut cheese. Finns ju liksom inget. What the fuck? Den där är ju helt useless. I give up. Björnen släpas efter oss. Nej, vi hittar inga ställen. Jag hittar ingenting. Jag som skulle ha grind. Nu har jag slösat bort över en halvtimmas grind på yra runt på världskartan. För ingenting. Någonstans, jag får läsa lite i manualen lite mer. Till städerna där vi har varit. Det måste ju stå där i någon stad att vi kan få tag i våran skit. Nu måste vi åka med all... Det är det här som är så jobbigt. Nu måste vi gå hela vägen ner. Jag hoppas inte jag behöver vara med tuggummi. Den här koppen har jag för inte kollat. DM på Discord. Nu direkt eller? T-Rex-batten är ju... Vi köper tillbaka den igen. Nej, sen. Okej. Okay. Vad står DM för övrigt? Det har jag aldrig förstått mig på. PM förstår man ju. Direct message. Direktmeddelande. Jag trillar på lätten ner. Ja, bra, fick vi i alla fall. Fick jag lärt mig någonting idag. Men vart man hittar nudlar, det kunde jag inte lära mig. Jag tror det är Corbus som har ätit upp alla nudlar, det är därför. De här måste vi liksom slåss med. Man kunde ju tycka att vi var tillräckligt hög level för att autovinna mot dessa, men nej.
Nej. Nu får vi hoppas att dinosaurierna är här så vi kan åka. Jävla rapa. Det här är väldigt fint. Nej, han dör inte. Vi ska åka. Han hjälper oss. Nessie, dinosaurien, är apans vän. Dödar vi 100 sådana guldgrejer till så har vi kanske en chans att få svärdet. Det är ett jävla dryk där. Lite äventyr. Men ja. Jag tror jag får fortsätta och grinda den där grottan imorgon. Grinda mer levels. Men jag är inte så säker på att det är healing. Ja, han har nu kört, han har tydligen kört det här kakan. Jag sätter det på hans lista över RPG-spel. Det enda jag har sett av det här spelet är AVG en avsnittet annars, som är väldigt bra. Det kan ni kolla in om ni inte har sett det. Ja, nu har vi öppnat den genvägen här, det är ju gött, så vi slipper gå igenom den grottan i alla fall. Fan, jag anföll mig. Björnen. Eller björnen kommer dö. Vi har lirat i snart 29 timmar, Webbe. Neverending. Men det är bara för jag är så jävla envis också. Som ska envisas och vilja ha det där svärdet. Som är helt onödigt. Det är kanske inte ens bra. Här har du din bulle, Gunilla.
Jag vill inte leva med OBS. Hur kom jag ut härifrån? Det är inte hit jag ville. Vad är jag nu? Nej, det är för långt bak att leta vart jag ska också. Nej, hit skulle jag inte komma. Jag borde ju ha kommit till Stonehenge nu, eller? Ja, så. Uff, nu kom vi till Stonehenge. Det kommer kännas riktigt bra mentalt, ja. Det är det som enda som är viktigt. It's not what you got, it's where you stick it. Så är det, Killer Shrew. Så är det. Det är då kan man veta att man har haft mästarsvärdet. Men jag vet, jag spelade något... det var nog Breath of Fire 2, tror jag. Där också har man... Där minns jag retade ihjäl mig. För där kunde jag inte få det bästa svärdet till huvudkaraktären, hur kommer det vara. För det kan man bara få en viss period i spelet. När man har en stad som man flyger runt med för mig. Och då missade jag. Och det retade mig något fruktansvärt. Tjena CTS. Men Final Fantasy 3 är väl också någonting sånt där. För att där kan du välja om du antingen vill få en summon, om det är Odin eller någonting. Eller ett svärd, tror jag. Alltså en Esper då. Det är också sådär asdrygt. Varför? Jag vill ha bägge. Jag vill ha kakan och äta den typ. Det vet kakan allt om. Ska vi ner och grinda mer? Nej fan, vi går och lägger oss tror jag. Vi går och lägger oss. Och så får jag grinda mer imorgon. Det är för långt att ta sig ner dit med. Jag hade bara kunnat springa dit hade jag kunnat gjort det, men... Just det, jag vet att ta sig dit. Sån attack är jäkligt cool, men... Hoppas det finns en uppgradering på den. Ja. Vi har fått yrat runt lite idag. Vi har fått levlat lite i alla fall. Det är ju alltid något. Alltid något i alla fall. Så har du varit och härjat, Mirman. Kompis ringde och köter över en timme, det är bra. Hänger polan med på... Jag har inte missat någonting. Vi har... Jag har åkt runt i städer i typ en timme och letat efter... nudlar, men jag hittade inget. Så nu har jag kommit tillbaka hit igen. Jag går upp. Och nu skiter vi i det här. För idag. Jag vill fortsätta på... i grottan imorgon. De har plats. Igen. Kompisen har... en till han planerat en hemlig resa. Oj, oj, oj. Det var inte så hemligt om han... berättade det. Man berättar om det en timma med.
Ja, ja. 29 timmar. Resmålet är hemligt. Det blir spännande, Björn. Jag vet, kan jag åka till...